Stefan Romare, MMA-nytt här i Rom, Italien för MMA-EM. Jag är här tillsammans med Redlines Daniel Gurbic som precis, för några timmar sedan, gick vidare till kvartsfinal i EM. Det var en ganska tuff match, du var lite blodig efter matchen. Hur kändes det där inne? Det kändes bra. Två första ronderna tog jag hem. Sen kardion svek mig lite i den tredje. Men jag visste att jag hade två ronder, så jag played it safe lite och tog hem vinsten, ja. Nu är det ju bara, det är mindre än 24 timmar kvar till nästa match. Du säger att kardion svek dig lite. Kommer du anpassa din gameplan då till morgondagen? Jag ska försöka köra mer stående, men det spelar ingen roll. Om jag hade varit under, jag hade fortfarande kört på. Så det kommer inte, den här maskinen kommer inte sluta. Och imorgon möter du Ryssland. Du har haft lite tid på dig och kanske göra lite research. Vet du någonting om honom? Jag vet ingenting, men jag antar att han tycker om att brottas. Så vi får se. Vi får se vad som händer imorgon. Och hur tror du, vi fick ju fem fighters som gick vidare idag. Hur tror du det kommer gå imorgon? Vi har 11 matcher att se fram emot imorgon. Det var tråkigt. Jag tror att vi hade en dålig dag idag. Man brukar pigna upp lite efter första matchen. Jag tror det kommer gå bra imorgon. Jag tror vi middleweights kommer vinna den. Större grabbarna än oss kommer, jag tror på oss. Jag hoppas att alla tar hem det, men ja, vi får se imorgon helt enkelt hur vi känner oss. Blir Daniel Gurbic mot Alexander Lindgren i final, tror du? Jag hoppas inte, men vi får se. Vi får se vem som klarar sig till slutskedet. All right, missa inte det imorgon. Daniel Gurbic mot Ryssland. MMAnytt.se, My Next Match, IMF.tv. Där ser du alla matcher. Daniel, tack så mycket för intervjun. Och lycka till imorgon.